Sen har vi den här plåtslagaren, en gamla klassiker, men den kan vi väl ta. Som fördes till sjukhuset i Falköping med båda bena avbrutna. Och läkaren såg mycket bekymrad ut och sa, jaha, hur har det här gått till? Jo, det var så här att för 20 år sedan, va, bodde jag inneboende hos en elak kärring. Ja, stopp. För 20 år sedan, jag vill veta vad som har hänt nu. Men plåtslagaren han började likadant. Jo, det var ju så här att för 20 år sedan bodde jag inneboende hos en elak kärring i Göteborg. Jaha, ja, och vad har det med saken att göra? Jo, och den där kärringen, hon hade en dotter, va, i 20-årsåldern. Och första natten när jag gick och la mig så kom den här tösa in och frågade om det var någonting jag önskade. Och jag sa att jag hade det bra som det var och så försvann hon. Och sen andra natten då kom hon in igen och frågade om det var någonting jag önskade. Men jag nekade igen och sa att det var så bra så. Och så tredje kvällen kom hon in igen och den här gången var hon helt naken så. Och jag sa att, och jag frågade, är det någonting jag önskar, sa hon då igen. Och jag sa nej, jag nekade igen och sa det var så bra, så sängen var så sköner och jag var trötter. Och nej, det var, jag kom inte på någonting. Och så försvann hon igen och sen kom hon inte tillbaka någon mer gång. Och så nu då, idag, när jag står där på taket och bockar plåt, så begrep jag plötsligt vad hon menar.